Yo, what up och välkommen till en ny video, eller nytt avsnitt rätt sagt, av Detroit Became Human. Idag, Detroit Became Human, herregud. Idag är det del 8 och vi kör igång. Det blir bara mer spännande och mer spännande, så nu kör vi. Fortsätt, kör vi. Chicken feed, smoked chicken. Tid, klockan 3. Oj, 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 kunde du sluta gilla där. Instabilitet, typ. Försonas med kommissarie Anderson. Okej då, det får vi nästan göra. Jag har ju så mycket val egentligen. Det går bort i hand. Vi måste vara lite snäll mot han. Han har pratat just nu. Last shit hot tip you gave me sent me back a week's wages. Hey Pedro, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong. Han skannar. Vi skannar det jävlen. Där har vi någonting. Men hallå. Synkronisera. Följ affärsinnehav och straff för våldsam motstånd, brott mot hygienlagar. Ja, trevligt. Det är ju inte gitt. Ska vi se. Kan vi skanna mer? Han har ju ingenting. Jo, där har vi någonting. Arbetslös, straff för olagligt hazardspel, bedrägeri. Ja, okej. En gång till. Okej, nu har vi löst det. Vad är det för något? Okej, vi gör så. All right, I'm in. Damn straight. Nej. Hey. You won't regret this. Oh yes, I will. Time to move in. What is your problem? What you ever do as you're told? Jo. Look, you don't have to follow me around like a poodle. Nej, jag förstår. Jag har inte tänkt att någon följer efter mig hela tiden. Försonas. Be om ursäkt. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to be unpleasant. Oh, wow. You've even got a brown nose and apology program. Is it Cyberlife thought everything, huh? Jag är ju bara snäll. Here you go. Vi skannar den. Okej. Vänta. Okej. Okay. Är det fastnat med där? Vad är det då? Varför kan jag inte kolla på den? Varför kan jag inte kolla på den? Jerry, I'm starving. I'll leave that thing here. Not a chance. Follows me everywhere. Varför det ska jag inte stanna där? Okej, det skulle jag visst göra. Fan också. Vänta, ja, vi måste skanna. Sällskap, kolesterol, hasardspel. Sällskap. I don't want to alarm you, Lieutenant. But I think your friends are engaged in illegal activities. Well, everybody does what they have to get by. As long as they're not hurting anybody. Ska du, nej. Okej. Vana. Oh, yeah. Do you eat here often? Most days. Asså. Gary makes the best burger in Detroit. Oh man, also väldigt äcklig. On Connor. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Well, yeah. Ah? Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? Cyberlife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Asså du. Well, they fucked up. Well, they fucked up. Hack or Android. Okay. Can I ask you a personal question, Lieutenant? No. Why do you hate Android so much? Vad är så låter? Det är en jävla konstig musik. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Yay! Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids.
which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. I can't forget. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions. Precis vad han sa. Which can lead to unpredictable behavior. Hello. Emotions always screw everything up. Yep, they gör det. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before? Nej, det har vi inte. Nej, nej. A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me? Ja, det är sanningen. Ja, vi ljuger. I'm focused on the case, Lieutenant. The rest doesn't concern me. Oh. I just got a report of a suspected deviant. Fan, man. It's a few blocks away. We should go have a look. Yeah, man. I'll let Let's you finish your meal. Go. I'll be in the car if you need me. Den här musiken var otroligt jobbig. Let's go, dude. Onward. Hey, McGregor. Out of batteries or what? Nej, jag vilar bara. I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? No. I'm coming. I'm coming. Sakta men säkert. Hey, what do we know about this guy? Men hallå, ja, men jag är 360 sen går vi ut. Just that a neighbor reported that he heard strange noise. He's coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding in... Oh, vad är det här för något? Klipp. LED under his cap. Christ, if we have to investigate. Ska vi bara kolla snabbt. Ingenting. Every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Ah, knäcka. Open the door. This is the police. Or Conor McGregor. Anybody home? Okay. Open up, Detroit police. Damn. Stay behind me. Got it. Got it. Borde vara ändå tvärtom. Damn! What are we going to do? Förhör den misstänkta, okej. Vänta, först och främst ska vi se om det är någonting här inne. Nej! Snurra runt. Var det någonting där inne? Nej, jag är med dig. Jag kan inte gå in någonstans. Kick the door! Jävla super! What the fuck is this? What? Det var sjukt! Jesus, this place stinks! Ja, det förstår jag. Well, looks like we came for nothing. Nej, det Our man's gone. Okej, okay. Nej, han är inte försvunnen. Han är gömmer sig. Move, birdie! Det är misstänkt att ta hand om vilda djur. Ja, no shot. No shit. Det ser vi ju ganska tydligt. Och där har vi någonting till där. Kan du flytta den lite? De vill komma åt här. Undersök. 90% bomull, 10% syntet. RT. Okay. Probably initials. You put his initials in his jacket? That's something your mom does when you're in first grade. Jävlar vad mycket fåglar! Analysera. Två stycken. Åkare i stadens hjärta. Okej, gött. Och så tar vi här bort det. Jag antar det är där. Återvunnet papper. Har nyligen flyttats. Okej. Precis. Vad kan det där vara? It's a book of some sort. Vad är det här för något? Okej. Found something? Yes! I don't know. Men vi har en grej kvar.
Men först så kollar vi här borta. It looks like a notebook, but it's indecipherable. Här har vi någonting. Ta. What is this? Rupert Travis. The driver's license is fake. Cool. Uh-huh. At least we didn't come for nothing. Ja, men det är så. Jo, det är så mycket fåglar. Okej, weirdo. Any idea what it means? No, I don't. RA9. Written 2,471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Okay. Why are they obsessed with this sign? Nej, bra fråga. Looks like mazes or something. Ja, det gör det. Vad står det? Tvångsmässigt skrivande, ja, okej. Okay. Ja, det är... Han sprang uppåt. Okej. Okay. Där har vi någonting. Har nyligen flyttat spår av fågelspelning. Okej, okay, gutt. Det är lite gutt, men ja. We get the point. Vad är det någonstans? Det är en till någonstans här. Där har det. Fortfarande fuktig, används nyligen midnatt svart färg. Markeringspenna. Rekonstruera. Okej, R2. Vad är det här för något? Jag misstänkte av nyligen. Oj, förlåt. Fel håll. Vad har han nu gjort? Jag missade sparen till vardagsrummet. Okej. Okay. Rekonstruering klar. Ja. Sweet. Vi kommer någonstans här nu. Titta. Vad fan, det var äckligt. Ja, det ligger någonting där. It looks like a human now. 2038. Its LED is in the sink. Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking patients. Blått blod anmäld. Okej, okej. Han är lätt där uppe. Ska vi se. Vad står det? Hitta källan till ljudet. Ja, det ska vi göra. Jag har en grej kvar att kolla. Jesus, I hate these things. Ja, jag med. Nu ska vi se. Där har vi någonting. Nej, vi bara letar upp. Där har vi lite handavtryck. Spår fågelspinning. Nej, det menar du inte. Men va? Den då? Vad är det för något? Gick sönder nyligen. Oj, oj. Rekonstruera. Så. Använd styrspak för att styra kameran. Okej. Okay. Då har vi någonting där. Ja, jo, det har vi också förstått. Där. Alltså, han klättrade upp alltså. Okej. Okay. Ska vi upp? Nu så är vi på han. Oh, damn! God damn fucking pigeons! Ta han! What are you waiting for? Chase it! Okej. Okay. Nu jävla. Nu smäller det. You can do it! Vilka jag ska ta. Men det ska vi, det skiter vi. Kom igen, upp. Säkra om vi tar det hållet. Där är han.
är han. Där borta är han. I'm going to get you. Okej, nu då. Är det jag nu? Ska vi se. Direkt med långsamt, snabbare riskabel. Ta en snabbare riskabel. Framåt! Nej! Upp! You can do this! Take him! Nu är vi häkla. Smäller det. Holy shit! Ja, jag är fan grym som satan här. Vadå be careful? Håller på att komma ifatt han här ju. Kom igen! Upp! Look out! Kan vi gå över här? Nej, kunde vi inte. Spring! Var är han? Det är ingenting. Fan, hur kom han före mig? Nej, vi måste rädda vår son. Jag kommer hoppa. I just want it to be free. You know what they'll do to me if you turn me in. Ja. Model 874004961. Serious malfunctions have been detected in your software, including class 4 errors. Oh yeah. You've been deemed defective and will be sent back to CyberLife for deactivation. Don't you fucking move. Oof. You bastard! You saw I was gonna fall and you'd rather let me die than fail your fucking mission! I had to make a choice. It seemed to me... What am I to you? A statistic? You had to fall, that's 100% of God, in your fucking program? Huh? Is that how you see humans, you bastard? Jesus. I understand you're upset. Perhaps I didn't assess the fuck situation... Fuck you and your fucking assessment! Yeah, blah, blah. Come here. Are you doing this? All right. Because I can. Shut up. You're helping humans. Ja, du dör. Det är nästan their slave. I said shut up. All right. Come along. Come along, come along with me. All right, now you save me. Hey, what the fuck? Holy shit. Vad gör du så för? Vad jävla onödigt. Fucking androids. Fan vad han hatar oss alltså. Alltså så jag ser det är att han hade ju typ nästan 90% säker chans att överleva. Så jag behövde liksom inte ens rädda han egentligen. Världsstatistik. Nu ska vi se. Prata med Hank. 94. Varna Hank för hans vänner. 43. Undersök fjädrar. 84. Jag gjorde nästan allting. Hitta diod. Ja. Hitta dagboken. Ja, vi gjorde nästan allting där. Men jag stör mig att han tog självmord. För det fanns en till där. Ja just det. Det var om jag räddade han och så försvann han eller någonting. Åh herregud. Ja ja. Så kan det vara ibland. Men det var i alla fall det för den här videon och det här avsnittet. Jag hoppas verkligen ni tyckte det här var intressant. Och ni får helt enkelt vänta på del 8. Som, eller är vi del 8 nu? Jag minns inte. Del 9 kanske det. Nej, jag vet inte. I alla fall, jag hoppas ni tyckte om det. Jag hoppas ni tyckte om det här avsnittet i alla fall. Och för mig så var det skittrevligt i alla fall. Och ni får ha det
skit på oss nästa video. Och glöm inte bort att prenumerera och gilla videon. Lämna gärna en kommentar om ni hade valt något annat. Så, peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I-